För dig som älskar segling och båtliv, missa inte årets seglingsfilm från Sailing Västkusten. I de 5 nya avsnitten av Joni och Martin seglar tar sig grabbarna från Göteborg till flera exotiska destinationer i Kattegat. Där är ju fyra. Jag har tappat GoPro-kameran. Segling genom sol, vind och vatten utlovas tillsammans med äventyr, matlagning, svårfångade skaldjur och ovanlig fisk. Ni gör 6,6 knop. Och där försvann Martin. Joni och Martin seglar. Nu på Sailing Västkusten.